träningsläger, Hulta. En vecka. Nysnö 10 cm. Åre. Kanonföre. Men alla kan tydligen inte vara med. Jävligt illa faktiskt. Vad fan är de? Robban och Martin. Fan vad dåligt. Det är bara två. Åka dem till USA och säger något. Fan vad dåligt! Ah! Helvete! Vad har du på med? Det är jävla svin. Va? Va? Va fan? Helvete! Jag blir så jävla irriterad! Va? Ah! Helvete! Oh, jävla dåligt! Vi satsar ju för fan i erection! Vi satsar i erection! Då skiter vi! Fy fan vad dåligt! De bara drar, de bara drar! Åh! Fy fan! Oh, ja just det. Det är något du glömde. Ja just det, ja. Inte för det är någon ursäkt på något sätt att ni inte är här, men... Nej, absolut inte. Robban fyller år. Grattis då för helvete. Grattis för helvete. Grattis Robin. Nu måste vi dra. Vi har inte tid med det här.